Jag vet inte om det är någon mer än jag som känner att stämningen kräver en visa i folkton. Och vad passar då bättre än den gamle fine svenske folkvisan Fan for i far. Far och mors relation var komplex, var gifta 40 år, men inte mycket sex. Lördagsmys, det var surt, vin och kex, och inte så mycket mera. Far var revisor, torr som ett flan, det var knappt ens vi barn la märke till karn. Och mor gick i tjocka tröjor av garn, tro fasen att de stagnera. Men så en morgon efter en natt, när storm och åska hade stämt träff, ur brevinkastet damp med ett splatt en kurstidning från ABF. Så tjosan det sa och fan for i far, han sa det, jag tar en kurs här som de har. Han kunde ej ana skenet bedrar, ty brevbäraren hade bockfot. Följande torsdag i Folkets hus, i en sal på källarplan med lysrörsljus. Far var i tid men tyst som en mus, för här skulle dansas hambo. Danspartnern som han fick blev Katrin, nyss fylld av 57 och fet som margarin. Men i hans grepp blev hon som en karbin i händerna på John Rambo. Upp på linoljet svävade de fram, talang för detta hade han. Så gubberna slutade dansa av skam och tanterna kött, vilken man! Så tjosan, det sa, och fan for i far. När dansen var klar, Katrin och han blev kvar på skänken i pentutgöts kaviar. Och djävulen stappade takten. Därpå så kom inga män, där fanns bara far som tupp i hönsgården. Han dansa med kvinnsen en efter en och hångla med lejonparten. Ja, där i pentryt lägrade han Gunvor, Britt-Marie, Charlotte och Marianne. Och ledan för kursen som hette Chanslag med utan vara farten. Men svartsjukan grodde oss och till slut sa de nu fick leva nåt. Far vår från kursen kastades ut, men han ville ju va bock så. Tjosan det sa, och fan for i far, han sa det jag tar en annan kurs de har. Platser på keramik, kursen kvar, och djävulen gnugga händer. Spela, speljävel, spela! Nästa dag, fast i salen bredvid, far i uppknäppt korta gjorde sin entré. Där i kaftan satt Siv 63 och drejade mitt i salen. Far var forcerad, omdömet bortblåst. Han satte sig bak Siv och snart han hade låst armarna om som Patrick Swayze i Ghost. Och kärringa blev ju galen. Pappa blev paria, folk ropte usch, och allting kom ju fram till mor som kontrade med hon själv gått en kurs i knyppling och bedrivit hor. Så tjosan det sa, och fan for du far, nu har jag inget kvar, mitt armaliv jag tar. Och rätt ner i älven kastade sig far, och djävulen gick på lunchna.